Efter 4 dagar på sjukhus i Dubai blev Linda Lindorff, 46, igår äntligen utskriven. I helgen opererades hon akut för blindtarmsinflammation, och tv-profilen mår fortfarande dåligt. Hemska dagar, även om vården varit bra. Hemskt. Mitt kraftiga illamående är tyvärr inte över och jag får knappt i mig mat. Kräks också, vilket läkarna inte riktigt vet varför, men jag kämpar på, skriver hon på Instagram. Akut till sjukhus. Lindorff var på semester i Dubai tillsammans med maken Jakob och barnen. De skulle ha rest hem i lördags när Linda Lindorff istället fick åka akut till sjukhus. Familjen har stannat kvar i Dubai i väntan på att Linda skulle bli bättre. På Instagram skriver hon om hur mysigt det var att äntligen få vara tillsammans med döttrarna igen efter att ha blivit utskriven. Så ofantligt mysigt att få vara med barnen igen, man hinner tänka mycket på livet när man ligger själv på ett sjukhus och mår som sämst. Vad som verkligen betyder något. Jobbigt såklart också se barnen oroliga. Nu ska jag kurera mig med sömn och kärlek, åtminstone i några timmar, skriver hon inlägget som publicerades tidigt på onsdagsmorgonen. Fruktansvärt att måste stanna kvar. Men medan maken och döttrarna flyger hem till Sverige på onsdags eftermiddagen tvingas Linda Lindorff stanna ensam kvar i Dubai. Jag får inte flyga förrän tidigast fredag, skriver hon inlägget. Nöjesbladet har varit i kontakt med Linda via sms. Det känns såklart fruktansvärt att måste stanna kvar när de åker. Så himla jobbigt att se dem fara iväg och inte få följa med. De vill ju heller inte lämna mig kvar, men jag får inte flyga förrän tidigast 5 dagar efter operationen, så jag hoppas kunna åka fredag. Så det blev känslosamt, skriver hon. Det handlar ju bara om 3 dagar, men alla har ju varit oroliga såklart och då blir ju allt lite annorlunda, men blir det inte komplikationer nu så bör jag vara hemma fredag kväll, hälsar hon via sms.